Vet ni vad vi hittade en dag? Min lilla syster Elisabeth och jag. Ett extra prima hönägg till en gammal ladugårdsvägg. Och vi sa till varann, min syster och jag, att det här är vårt, för det är runt och hårt, det är bara vårt. Och vi sa att vem vet vad som ligger i, det händer ju att man får ki och tror att det är ett hönägg när det ligger en tupp inuti. Sen hittar vi ett fågelbo, där la vi ägget, må ni tro. Det var ett svårt att klättra upp, för boet satt i en talletopp. Det var en skata som bodde där. Ja, det var två, för resten fyra ägg ungefär. Eller kanske de var 37, jag kan ju inte räkna ännu. Och dagarna gick, det var kanske veckor, vad vet jag. Och vi sa till varandra, min syster och jag, att nu går vi dit och kollar upp ifall det har blivit på en tuff. Vi kikar upp och är det sant, för på boet skratt stod en kyckling och pep. Och vi bara skrek, haha! Min lilla syster Elisabeth och jag. Tack så mycket.